Hej Sandra, du har du löss eller? Ja, kepsen och hårsvamp. Sandra lön. Filmar du film då? Ja, va? Kepsen och hårsvamp. Du, håller på att hamna i frysen sen. Sandra, hallå! Filmar du själv? Ja, skulle jag. Jag får det din reda. Hon måste ta sig. Ni andra. Kväver du nu? Men nu syns den inte. Lite starkt. Hej då, Sandra!